Hej, Henrik på Proffsmagasinet här. Det är spännande tider i verktygsbranschen. Tekniken utvecklas, behoven förändras och det som var självklart igår, det behöver inte vara sanning idag. Ett bra exempel är Makita som nu har lanserat en helt ny serie med maskiner och batterier. Och den här gången så är det 40 volt som står på menyn. Den här lanseringen den har väckt stort intresse men den har också väckt en hel del frågor. För att reda ut några av dem så har jag bjudit in Magnus Eklund, produktchef på Makita. Yes, tack så mycket. Ja, tänkte att vi ska kika lite på våra nya 40-voltsmaskiner. Och självklart jämföra dem med tidigare 18-voltare. Då många tycker att, ja, tror att de ska vara mycket större än vad 18-voltarna var tidigare. Men så är det faktiskt inte. Anledningen till 40 volt är att det finns en begränsning i tidigare batterier. Så för att komma vidare, få starkare maskiner och få ut mer effekt så måste man, ja, komma med en helt ny batteriplattform då. 18 volten är ju absolut störst idag. Vi kommer inte att sluta med den. Den kommer att leva kvar. Men har man behov av kraftigare maskiner så då kan man välja 40 volt. Nya maskiner och nya batterier. Då tänker jag, kommer man behöva ha två laddare nu? Ja, det är en vanlig fråga. Men det kommer man inte behöva ha. Kör man då våra nya laddare till de nya batterierna så finns en adapter som man lätt kan jacka på laddaren och ta sitt 18-volts batteri och jacka på. Och då kan man köra sina 18-volts batterier i våra nya 40-volts laddare. Så att en liten adapter bara så är det fixat. Och då slipper man släpa på flera olika laddare. Så att en laddare till både 18 och 40-volts batterier. Det första jag tänkte på när jag hörde om den här nyheten, det var ju att oj, hur stora kommer de här maskinerna egentligen att bli? Ja. Men nu ser jag de här, det är inte jättestora maskiner vi pratar om. Nej, det är egentligen samma storlek. De har till och med blivit mindre än vad våra 18-voltsmaskiner var. Kikar vi på den där exempelvis, det är ju våra nya borrskruvdragare på 40 volt. Tog med en 18-volts borrskruvdragare som är en av våra populäraste. Jämför vi dem så ser vi att den nya 40-voltarna är faktiskt kompaktare än vad våran tidigare 18-voltare var. Så nu finns det alltså ingen direkt anledning att välja en maskin med sladd, menar du? Nej, det tycker jag inte att det gör. Dumt att sitta fast i en sladd. Tar vi då exempelvis tigersågen. Det är en maskin som drar hemskt mycket ström eller kräver mycket watt när vi kollar på sladdade maskiner, men med 40 volt här så plockar vi ut nästan 1000 watt ur den här maskinen. Och då är den jämförbar med en, ja, en sladdad maskin, 220 volts maskin då. Så att nej, sladden behöver vi inte ha, utan kör vi 40 volt så klarar vi oss ändå. Så, vad är det för maskiner vi har med oss idag? Ja, idag tog jag med våra nya borrskruvdragare. Det är väl en maskin som många börjar med. Man köper en borrskruvdragare, sen plockar man på andra maskiner. Så den är riktigt fin. Den är som sagt mindre än 18-voltsmaskinen. Den är starkare än 18-voltsmaskinen. Vi har gjort vissa förbättringar i den. Dels när man ska välja moment så har vi tagit bort kransen då, som man normalt sett får hålla på att vrida framme vid sjucken. Lagt det digitalt nere på foten. Så man väljer med en liten ratt bara vilket moment man vill ha. Vi har även byggt in en säkerhetsfunktion. Om man kör en stor borr eller skruv eller vad det nu kan vara och maskinen nyper, så istället för att handleden flyger iväg och man skadar handled och armbåge och axel, så slår maskinen av. Så att det är, vi kan kalla det ett kastskydd, enkelt. Så att det är lite nya funktioner i den och förbättringar gentemot våra tidigare maskiner. Utan att de blir större. Just det. Tog även med en slående skruvdragare, jättepopulära. De låter illa men fruktansvärt effektiva. Man kan dra i stora, stora skruv med den. Även den har blivit mindre, den har blivit kraftigare. Vi har lagt in ett antal funktioner, vi kan kalla det assistlägen på den, som då hjälper till när vi ska dra i skruv och även lossa skruv. Riktigt liten, trevlig maskin. Här då? Ja, där har vi en borrhammare för att då borra i betong, mejsla lite kakelplattor och även i betong då. Går även att komplettera den med dammsugare. Avvibrerad för att spara på kroppen.
så vi inte får så mycket vibrationer när vi jobbar. Och självklart med det nya batteri så blir den jämförbar med sladdade maskiner. Sen har vi även tigersågen där då, som vi kikade lite på innan. Och även den då, extremt kraftfull. Förbättringar på den. Vid bladbyte fick man tidigare hålla på framme vid bladet för att byta. Nu har vi lagt ett reglage bakom bladet. Och det är också för att mindre risk att göra illa sig. Och riktigt, riktigt kraftfull. Ja, då tackar vi Magnus för att du kunde komma hit idag och berätta om de här nya maskinerna. Tack själv, kul att vara här. Det var så några av de nya maskinerna i Makitas XGT-serie. De här finns naturligtvis att köpa på Proffsmagasinet. Om du har frågor så är du välkommen att höra av dig till kundservice. Vi ses!